Hej Hejsan! Idag tänkte jag presentera Assa Abloys nya 179 serie i rostfritt. Vad är då nytt jämfört med våra befintliga 179 behör? Jo, vi har ny rektangulär design på långskylten, men hålbilden har vi givetvis behållit. En helt ny design och konstruktion även på rosetterna för att minimera glapp och därmed få en bra kvalitetskänsla. 179 Rosfit kommer i två olika designer. Det klassiska runda handtaget och i det lite mer moderna plana handtaget. 179A finns i två versioner komplett eller standardutförande. På dessa två klossar sitter 179A komplett. Det innebär att det nedre trycket är färdigmonterat ifrån fabrik och givetvis i samma design som det övre. Väljer man standard får man själv komplettera med valfritt trycke. Vilka modeller kommer då? Jo, 179A, B, F, G, G2, I och J2. Sist men inte minst, hela rostfria programmet är givetvis bedömt i byggvarubedömningen.